Vad har vi mer för hundar här borta? Här har vi en schäfer, titta. Titta. Hej boven. Hej på dig. Vill du ge henne? Ja visst. Ja. Fidi. Åh, vad duktig du var. Vill du ge? Hon är så snäll. Så. Titta här. Nej men. Ja. Hej Fidi. Hej. Inte pussas. Du får leka tjej. Ja, du får. Ja, du får. Vi har en hund hem också. Mats, han tycker väldigt mycket om hundar. Och han är riktigt hundvan. Slippa tvätta med. Fuskis. Han borde ha en egen hund. Ni går hit eller ni åker bil. Vi åker bil, vi har parkerat bil. Vilken sorts bil? En Saab. Men efter ett par timmar så tror jag att han tappar intresset för hundarna. För resten av dagen så fortsatte Mats att fråga alla vi mötte vilken bil de hade och hur de hade tagit sig hit. Vilken sorts bil? En Chrysler Voyage. Han är verkligen biltokig. Det duger att flytta efter dig. Ja.